Charlie och jag vandrade Camino del Norte och Camino Primitivo. Del Norte som är längs med kusten. Där är det inte lika varmt som på den franska leden. Omkring 25 grader. Primitivo har jag hört skulle vara mindre asfalt. I bergen så skulle det också vara kallare. Jag tyckte att Del Norte och Primitivo var hyfsat likvärdiga. Ganska mycket asfalt, väldigt mycket väg. Inte supervarmt. Ja, vi hade några jättevarma dagar också. Min ambition var det att ha en ryggsäck som är maximal 10% av min kroppsvikt. Jag tänkte berätta lite vad jag hade med mig. Låt oss börja. Skorna. Alla rekommenderar att man har kängor på Caminon. Och det är egentligen oavsett om du ska gå Del Norte eller Frances eller Primitivo. Vi diskuterade det ganska mycket när jag och mina nyfunna vandringskompisar. Det är ju så att man hade kängor för att man hade hört att man skulle ha kängor. Inte för att vägen kräver det. Så att man behöver inga kängor på Camino de Santiago. Anledningen till att du väljer kängor är ju att de är vattentäta, att du får lite extra stöd, att de är gjorda för att vandra. Men kängor behövs egentligen endast om det är väldigt ojämn mark och ifall du ska vandra i terräng som kräver en ganska grov sula. Mina kängor blev helt nedslitna. De gick sönder i sömmen, så jag fick ett par nya på garanti när jag kom tillbaka. Mångas kängor gick sönder. Även de som hade gympaskor gick sönder. De som hade möjlighet, de skickade hem sina kängor, köpte gympaskor. En del slängde sina kängor, köpte andra, inklusive jag, fortsatte gå i sina kängor för det är det man hade med sig. Och med det sagt så kommer jag antagligen att ha de här om 2 veckor när jag åker ner igen. Eftersom det är de jag har. Så jag kommer inte att köpa på nya gympaskor för bara ett par hela kängor. Så det funkar absolut att gå i kängor, men det är inte det bekvämaste. Mina viktigaste skor var nästan de här. Jag jag hade ett par flipflops hemma. De här väger 160 gram, så det var mycket för att de väger väldigt lite. Så fort man kommer fram till vandrarhemmet tar man av sig kängorna, tar av sig strumporna, sätter på sig de här och sen har man på sig dem tills man typ går och lägger sig på kvällen. Så jag hade dem att duscha med och hela eftermiddagen och kvällen. Jag skulle rekommendera att ha ett par som sitter fast lite bättre på foten. De här var väldigt, så jag fick nästan liksom krampa lite med tårna för att de skulle sitta kvar. Så nästa gång kommer jag nog lägga lite mera vikt vid sandalerna. Dock rekommenderar jag ju då av viktskäl att inte ha med sig 2 sandaler. För det fanns ju folk som hade ett par för duschen och ett par för att gå i på kvällen. Och det känns ju, det går bort för mig. Strumpor. Mina dyra vandringssockar i ull och min liners gick ju sönder efter typ en vecka av vandring på Caminon. Så jag köpte nya på Decathlon i Bilbao. Det var ju då köpt syntetstrumpor faktiskt. Dessa är special, de har lite förstärkningar precis där man brukar få skavsår. Jag var väldigt misstänksam, men de här funkade utmärkt. Jag hade till och med inga liners. Så ett par strumpor funkar bra. Jag hade 2 par sådana. Ett par badkompressionsstrumpor som jag klippt av. Dessa hade jag med mig för att jag brukar ha problem med vaderna. Alltså med typ muskelbristning eller väldigt ansträngda vader. Det regnar någon gång när man är ute och vandrar en månad. Jag hade med mig en rejäl regnjacka. En marmotjacka med hål under ärmarna. Ska jag vara helt ärlig så tog jag den här för att den såg lite snygg ut. För att den är lite cool. Det behövdes inte. Du kan lugnt ta en poncho. Jag hade också hört att det blåser så mycket på Del Norte så att ponchon blåser bort typ. Men det blåste inte när jag var där i alla fall. Ja, vissa sket i regnjackan totalt. Så att när det regnade en 10 minuter så var de blöta och sen efter 10 minuter så var de torra igen på grund av solen. Så en tjock regnjacka är ingenting att rekommendera. Jag hade med mig 3 par byxor. Ett par byxor på kvällen.
Det är jag riktigt nöjd med att jag hade med. Jag funderade på om jag skulle ha kortbyxor eller långbyxor. Och det var väldigt skönt att ha långbyxor faktiskt. Och jag sov i dem nästan varje natt. Inte så mycket på grund av kylan, men på grund av att jag ville känna mig lite klädd. Dessa bodde i princip. Det är ett par outdoor pants, kortbyxor, de går till knäna. Du har en blixtlås så du kan öppna lite grann så får du luftningsfickor. Det bästa med de här var att det var en stor ficka på låret så du kan ha din mobil och din plånbok och ditt pass på det hela tiden. Så slippa midjebälte är väldigt svettigt. De här tvättade jag på kvällen och hängde upp. Det är ju sånt här material som torkar ganska fort. Men de flesta månaderna var de lite fuktiga när jag satte på mig dem. Vandringsbyxor. Det är mest för att jag hade de här. Ett par Lundhags Macke-modellen. Den är tunn och luftig. Jag fick väldigt mycket komplimang för de här för att de var snygga. Hemskt oviktigt förstås när man är på en pilgrimsresa. Men helst av allt hade jag velat ha det på zip-off. Så att man hade kunnat spara kortbyxorna. Då hade jag kunnat bara ha de här och ha dem korta ibland och tvätta dem på kvällen och ha på mig dem på morgonen. Jag hade med mig en t-shirt. Merinoull. Och ett linne. Så varannan dag hade jag t-shirt och varannan dag hade jag linne. Om jag skulle göra om det så skulle jag tagit med mig 2 linnen. Jag tyckte nog att det var lite. Alltså ibland så hann t-shirten inte bli torr och man hade på sig linnet och så när man väl kom fram till vandrarhemmet så var t-shirten fortfarande inte torr. Och, ibland var det väldigt varmt och man hade velat ha t-shirt eller linne 2 dagar i rad och då var den helt svettig och äcklig så det gick inte. Sport-BH. Jag hade med mig 3 par sport-BH för jag tänkte att jag kommer bada mycket och simma mycket. Så en som jag använde för att simma i som var väldigt tunn och väldigt tight så att den satt kvar när jag skulle simma. Och de andra var lite mer mjuka och sköna att ha på sig. Den här till exempel är lite längre så den kunde man nästan ha som en typ så här, en tröja när man var framme vid vandrarhemmet och satt lite i solen och höll på med sin mobil eller skrev någonting. Men det jag rekommenderar är sport-BH utan spännen så att man slipper skavsår och man slipper att det känns obekvämt eller något. Sport-BH som sitter bra, inte för tight så att du fortfarande kan andas. Trosor hade jag också 3 par med mig. Jag hade stora trosor som inte åker in i rumpan. Så sköna trosor. Syntetmaterial och ull. Sen hade jag bikiniband. Buff. Skönt. Falt. Skönt att ha i pannan, skönt att ha i halsen, skönt att ha ögonen när man vill ha mörkt. En extra lyxgrej var min sjal. I sovsäcken så är det oftast väldigt syntetiskt. Så det var ganska skönt att ha någonting som inte var så syntetiskt mot huden. Plus att det är ju en del som håller på att lysa omkring i vandrarhemmet eller i sovsalen när man ska sova så då är det skönt att ha den här över ögonen. Då kommer vi direkt tala om pannlampan. Pannlampan är en sån här som du har på morgonen när du går upp tidigt och det är mörkt på vägen. Använd inte den här när du ska hålla på och kolla i din packning på morgonen och väcka alla andra för den sån här är jävligt ljus. När du ska kolla på din packning på morgonen eller du ska på toa på natten, då använder du mobilen. Den är inte lika ljus. Tack. Jag kanske använder den här 2-3 gånger på morgonen. Jag kände att det var ganska onödigt att gå upp så tidigt. Jag hade med mig en uppblåsbar kudde. Det kan du glömma. Det fanns på alla 32-33 vandrarhem som jag var på fanns det kuddar. Så att, ta inte med det en uppblåsbar grej. Hatt, jättebra. Köpte en riktig pilgrimshatt. Det är ganska skönt att ha lite skydd på sidorna. Min keps, jag brände mig lite på kinderna när jag hade kepsen. Jag hade även med mig en tjockare hoodie. Det här är en Houdini Power Hoodie. Jag älskar de här. Men du lär ha kanske din egen favoritfleecetröja. Första veckan så tänkte jag skickar hem mina långbyxor, min Houdini hoodie, min typ regnjacka. Jag kommer aldrig använda dem, så varmt var det första veckan.
när vi vandrade genom Baskien. Och där var det också lite mer djungelstig, kan jag säga det. Det var mycket upp och ner och det var väldigt mycket så här bambu och fuktigt. Det gick liksom inte att ha på sig någonting som var någorlunda långärmat. Men veckan efter när man kom ut ur Baskien och in i... Då behövdes alla de kläderna, så jag är glad att jag inte skickade hem någonting. Jag hade även med mig en tunn merino-ullströja. Men om jag skulle välja mellan den och Houdini Hoodin så hade jag hellre tagit med mig Houdini Hoodin, fast den här kanske var mer användbar. Ryggsäck. Jag hade en hiking-ryggsäck med rejält bälte runt midjan och justerbara axelremmar. 45 liter. 45 liter är absolut maximum. Jag tyckte det var lite skönt att ha lite extra plats. Man hade säkert kunnat klara sig på en 35-40 utan problem. Vattenblåsa. 2 liter fyller jag med och den har man då på ryggen och man kan dricka ganska enkelt, ganska lätt. Jag hade också med en vattenflaska på sidan om så jag kunde lätt fylla på så jag slapp krångla ur den här i ryggsäcken. Vattenflaskan kunde man även använda om man skulle typ dricka någonting annat eller om man skulle, alltså man kunde använda den som mugg. Sovsäck. Jag tog det jag hade hemma, så att sovsäcken och ryggsäcken och det mesta av kläderna var sånt som jag hade hemma, så att jag snålade lite. Den här sovsäcken väger 1 kilo. Komforttemperatur 13 grader. Den var för varm. Många klarade sig med lakan. Själv vill jag inte ha för tunt för att jag känner att man andas in madrassen då och madrasserna är inte fräscha. Jag köpte stavar i Oviedo. Inte för att det var svårt att hålla balansen och det var väldigt ojämn väg. Utan för att jag fick ont i benhinnorna i senfästena, i muskler. Jag vet inte riktigt var jag fick ont någonstans, men jag fick ont på framsida av skenbenen. Och de här avlastade väldigt bra. Så det var ploppar för att ljudet av metallspetsarna mot asfalt är jätteirriterande. Både för mig själv och för andra. De har jag gått med 400 kilometer så att de har fortfarande håller fortfarande med. Man måste checka in stavar. Om väskan dock väger mindre än 10 kilo så kostar det ingenting att checka in. Jag hade denna Del Norte Primitivo köpte jag där, den här är på spanska. Och sen fick jag ett pilgrimspass som jag fick första härberget i Rom för donativo. Så jag betalade väl 1 euro eller kanske 2 för den. Och det är någon organisation som har hand om Del Norte-lederna som utan. Du behöver också en sån här. Den köper du ju på plats. Det kan också vara donativo, att du köper den för någon euro eller så. Och så hänger den på ryggsäcken, så känner vi igen varandra som vandrare. Det är ganska uppenbart i och för sig att man är ute och pilgrimar om du har en ryggsäck och du vandrar på Caminon. Mikroflishandduk. Jättebra. Den är skitdålig att torka sig med. Men den torkar väldigt fort. Det är en shampoo-bar. Så det är som en rund kaka som jag tvättar både håret, kroppen och kläderna med. Kanon. Jag hade också en bar för solskydd. Det är en liten klump i som smälter när du stryker den på skinnet. Perfekt, skitbra solskydd. Tandtabletter. Man tar en sån här tablett som är i. Nu köpte jag svarta med kol för jag skulle vara lite så här speciell och cool. Det såg väldigt konstigt ut när jag borstade tänderna när det kom svart skum när alla andra hade vitt. Om ni sån här så köper nog en med vitt som man ser lite så här normal ut ibland åtminstone. Det här tyckte jag väldigt bra om. Det är soft tigerbalsam. Det är helt genomskinligt. Den hade jag på fötterna. Så den var kanonskön efter man hade duschat och så smorde man in fötterna och sen hela vandrarhemssalen luktade det här istället för den andra lukten. Det var skönt och kyligt för fötterna och man kunde även ha den på mina vader till exempel som var lite överanstängda ibland. Jag köpte även en arnika-kräm på apoteket
på något apotek i Spanien. Det finns väldigt mycket apotek i Spanien. Eftersom jag hade väldigt ont i musklerna redan första veckan. Så olja med mig som jag använder för kroppen och även lite grann för håret. För att sånt här blond blekt hår blir väldigt frissigt. Så det var lite skönt att bara smörja in sig lite grann i hårtopparna och även hela kroppen. Tea tree oil är någonting som är min personliga favorit. Det är bra mot svamp om man känner att man behöver smörja in sina fötter. Ut här lite grann i vatten och så kan man smörja in fötterna. Man kan även gurgla om man känner att man får lite ont i halsen. Den är lite antiseptisk mot när man känner att man får sår av blåsor och sånt. Första hjälpen! Tejp. Den här är jätteviktig. Det här är en Omniplast. Jag började med en Leukoplast. Leukoplasten är lite tjockare. Omniplasten är randig. Så den sitter inte fast lika hårt. Förebyggande tejpning på fötterna är att rekommendera mot skavsår. Annars hade jag också med mig olika Compeed suturtejp. Man får ett jack. Den här sitter kvar av sig själv om man behöver linda någonting. Även en elastisk linda. Det får man vricka foten eller något sånt. Och för mig är det ju väldigt viktigt att ha med mig om man ska göra HLR så är det här en inblåsningsmask. Det är bättre att påbörja HLR och göra kompressioner även om du inte kan blåsa in. En mask underlättar så det är lättare att kunna blåsa in. I sån situation är man oftast lite chockad och kan inte riktigt rationellt räkna ut att man räddar liv utan man kan ju bli väldigt handlingsförlamad. Det är bättre att göra någonting än att göra ingenting. En påse. För det är jävligt dumt att släppa runt på det här utan att så är det blött när du ska hamna här. Bra att ha med sig en egen sked och gaffel om du ska käka matsäck. Den här hade jag med mig för att jag gillar att skriva. Det är ett litet tangentbord som går via Bluetooth mot mobilen. Så jag hade en liten hållare för mobilen. Så jag ställde mobilen och så kunde jag sitta och skriva. Det här är ju ingenting som du behöver ha om du bara ska göra ett Facebook-inlägg eller om du skriver lite längre artiklar och bloggar till exempel. Så det här är väldigt rekommenderat. Jag tror den här kostat upp 300 kronor på Elgiganten tror jag köpte. Den väger 130 gram. Regnskydd! Om du inte har inbyggt regnskydd på din ryggsäck, köp ett regnskydd. Annars har jag med mig min mobil som jag filmar med just nu. Jag skippade min kamera eftersom min mobil är så pass bra och den lagrar 128 gig. Så det räckte absolut för 1700 bilder och 100 filmklipp kanske. Jag vill ladda med mig till mobilen förstås. Var det allt? Det var allt! Jag kommer att skriva upp en lista på min blogg så du kan gå in på charlie.se. Länk finns. Vad har jag glömt? Har jag glömt något? Kommentera gärna där nere. Vi hjälps åt. Buen camino.